sekunder. Låt sig fram. Då får du den här koppen där, så kan ni bara gå med honom upp på promenaden. Men det är mycket lättare när hunden är i rörelse framåt. Ja, ja. Att du börjar liksom så att hunden sitter och stannar, för då börjar du krångla bara. Det ska inte behöva. Hunden ska inte behöva stanna. Det ska ske precis. Mm. Ja, det beror ju på när... Ja,